Då är klockan 5. Vi är tillbaka ute på Hasseludden, Jerzy Rögi. Vi är 5 timmar in på det fjärde 24-hour business camp. Det lyxigaste hacket i världen där nördarna ska försöka bygga en webbtjänst på 24 timmar. Och jag sitter här som vanligt med Pernilla. Mm. Och hur känns det? Är du nöjd så far? Jo du, Jocke, det här ser jättebra ut. Jag hör ju rykte om att folk nästan är färdiga. Jag är helt förvånad efter 5 timmar. Men många kämpar och står i. Och det är så spännande. Mm. Det, ja, det är häftigt. Rent generellt tycker jag man kan säga att kvaliteten hittills så här långt har varit långt över förväntan. Och framförallt så känns det som att vi har skruvat upp det ett par hack emot hur det var förra året. En del av de projekten som jag har varit runt och tittat på, I'm amazed. Ja, jag också. Så, höga förväntningar. Mm. Faktiskt. Det ska bli jättekul att se när det här presenteras. Mm. Och då kanske det är så att det har hänt saker med på webbutvecklingsfronten. Att inte bara nördarna har blivit vassare utan att hela metodiken och hela tänket har blivit vassare också. Och vi har väl 2 av de vassaste nördarna här, tror jag. Absolut. Ja. Vi börjar där borta. Månsjonasson.se. Hej. Hej. Vad är det du gör för någonting? Vi sitter och programmerar ett system för att göra ett spel av konferenser. Med hjälp av RFID-taggar så att man får gå runt och springa runt på en konferens och checka in i alla rum eller hos utställare och försöka hitta något sätt att göra det här lite kul också, inte bara praktiskt för oss som anordnar konferensen. För att vi har ju tänkt oss, från början så finns det ett behov hos oss som arrangerar internetdagarna att veta hur många som är i varje rum. Det är egentligen så den här idén har kommit till. Hur många är det på varje seminarium? Hur många gick i den där salen? Hur många gick i den salen? Och då spånade jag kring att vi skulle sätta upp gigantiska RFID-bågar runt varje sal. Så att när vi gick in blev man automatiskt räknad. Det visade sig både vara ganska opraktiskt och väldigt, väldigt dyrt. Så då kom vi på att de här små RFID-taggarna, samma som finns i SL-kort och i nyckelbrickor och sånt här, de är ganska billiga och enkla att ha att göra med. Men då måste man ju ta fram den där och blippa, precis som när man ska gå in i tunnelbanan så måste man då blippa till. Och hur ska vi få folk att göra det där? Det kommer de inte göra frivilligt. Så då har vi förhoppningsvis knäckt det genom att bygga ett spel av det hela där man får poäng när man checkar in och kan vinna priser. Och vi ska försöka bygga in lite olika tävlingsmoment här så att det blir... Det låter ju nästan som någonting SL borde kunna ta efter, alltså istället för spärrarna. Alltså. Ja, jag tycker det låter som en strålande idé. Det lösa många problem. Ja. Åk så mycket du bara kan. Yeah. Vinna en iPad. Eller ett eget tunnelbanetåg. Ja. Har ni snackat något? Vi har ju haft Jesper Bylund på besök här innan, gamification-experten. Har ni pratat någonting med honom? Nej, men jag får gå och leta upp honom sen. För jag kan nog behöva lite hjälp där. Ja, just det. Men han hade ju 2 väldigt enkla förslag. Det ena var liksom feedback eller respons. Och det andra var progress. Liksom. Och så rinse, repeat bara in i den cykeln. Så. Ja, men jag ska hugga honom. Ja, får vi se. Vi har just det där med att få feedback i det vi jobbar med nu, att man ska, när man blippar så ska det hända något kul på en gång, så man ska inte behöva vänta och själva incheckningen ska gå så snabbt som möjligt. Just det. Och det är inte en sån electrocute liksom så att man ska få en stöt? Nej, du har ju jättebra idéer här. Yes. Jag kan prata med dig efteråt istället. Ja, gud ja. Men ännu smartare än Måns säger faktiskt Erik Pettersson. Pettersson. Är det så? Ja, eller hur? Nej, sminkad. Nej, men det är liksom så. Smartare. Är jag smartast? Nej. Ja. Pettersson, välkommen hit från Improve i vanliga fall. Ja, det stämmer. Ja. Och idag är du någonting helt annat. Idag så är en liten del av Improve här på plats. Jag, Love och Peter. Och vi bygger en bostadsförmedlingstjänst som vi tror kommer bli till nytta för alla som söker bostad. Och specifikt i Stockholm till att börja med då. Och med det fantastiskt fyndiga namnet. Hittebo. Ja. Så hittebo.se. Just det. Lycka till med den i Skåne kan jag säga. Mm. Du tror det. Kommer att bli en viss språkförbistring tror jag. Vi ska prata webbutveckling. Ja, vi tänkte det i alla fall. Är tanken, va? Och jag tror man kan hitta många vinklar in på det och ni får leda oss rätt här. Men en sak som jag tänker på direkt är när du beskriver ditt RFID-projekt här och säger att okej, man kunde gjort det med stora bågar så här och då hade det kostat hur mycket som helst. Men de här små RFID-läsarna och de är i princip gratis. Är det så att tiden har börjat komma ikapp även hårdvarumässigt? Ja, det känns lite så. Framförallt så tycker jag att vad ska man säga, gränsen mellan hårdvara och mjukvara börjar suddas ut. Det blir lättare att ta
hårdvara som är dedikerad att bygga applikationer på dem. Någonting som jag tror hade varit väldigt, väldigt komplicerat för bara 5-10 år sedan. Att ta en specifik hårdvaruläsare som egentligen är tänkt för industriella behov och att bygga en webbapplikation på det, det går ganska lätt nu för tiden. Det var svårt att göra sånt förut. Det krävdes ofta slutna API:er som man inte hade tillgång till. Väldigt komplicerade manövrar för att prata med de här speciella protokoll. Men allting blir ju mer och mer generellt. Och idag så är det ju väldigt få tillverkare som släpper någonting som inte har en öppen standard någonstans i botten eller någon sorts standardiserad API. Så att, jag tror absolut det. Det blir lättare och lättare att koppla ihop saker med webben. Mm. Och sen kostnadsfråga också, för att själva RFID-taggen är ju väldigt billig idag i förhållande till när alltså, RFID-taggen, nu har vi inte köpt in några större mängder än, men vi fick ner priset från 19 kronor per tagg till 3 kronor per tagg bara genom att beställa dem från Kina istället för Sverige. Och det är ju också någonting som är väldigt typiskt att globalt, och att det faktiskt funkar att över internet beställa det direkt från tillverkare i Kina istället för att gå via en svensk återförsäljare. Men måste man använda den taggen, eller skulle man kunna ha det som man redan har i fickan, typ ett SL-kort eller ett Jojo-kort? Det finns lite olika standarder för de här taggarna, så att i princip skulle vi kunna bygga systemet så att det funkar precis lika bra med ditt SL-kort. Det är, visst, vi kan läsa sådana taggar också, men vi kommer just för internetdagarnas räkning kommer vi att klistra fast den här lilla RFID-taggen förregistrerad på allas deltagarbrickor, så man kommer ha sin lilla tagg direkt när man kommer till konferensen. Så det kommer inte behövas någon registrering eller så, utan första gången du blippar så står det där: välkommen Joakim Jardenberg, vi vet redan allt om dig. Men bara när jag blippar förhoppningsvis, så det står inte Joakim Jardenberg på alla då? Om vi har gjort vårt jobb så står det rätt person, ja. Fantastiskt. Så generalisering av hårdvara, generalisering av mjukvara då? Ni bygger ju på Facebook, va? Ja, vi bygger på Facebook och den vängrafen som redan finns där, färdig. Eller som du har förvärvat över åren som har gått. Liksom. Det finns ju en mängd öppna liksom bibliotek och färdiga moduler och programvaror för att köa jobb och göra alla typer av processer som behövs för att skapa en webbapplikation eller en mobilapplikation för den delen. Mm. Så det har ju hänt jättemycket och det poppar ju upp nya bibliotek och lösningar och tjänster som underlättar för oss utvecklare. Det måste ju vara ganska fantastiskt för er som utvecklare att sitta. Jag gick ju precis in på Hittebo nu och där ligger ju bara en stor så här, koppla ihop dig med Facebook-knapp. Mm. Liksom så. Och i samma ögonblick som jag klickar på den, ett enda klick för min del, så har ni ju fått hur mycket data som helst. Ja, precis. Och direkt liksom kunnat börja sy ihop där. Du hade lite siffror med dig hit, va? Ja, för en halvtimme sedan tror jag vi var runt nästan 15 000 i Hittebo-nätverket. Och jag antar att vi är närmare 20 000 just nu, eller kanske ännu mer. I och med att jag klickade så. Ja, precis. Ja. Nu är Jockes hela nätverk med så. Ja, ni verkar vara populära i alla fall, för ni har fått 75 tummar upp redan också. Ja, det är jätteroligt. Ja. Sjukt bra respons har vi fått. Det är jätteroligt och man blir ännu mer taggad av den respons vi får genom appen utöver den otroliga respons vi får av att bara vara här. Det är otroligt. Bostadssituationen i Stockholm är ju en lågt hängande frukt också. Så att det är... Ja, jag tror att en till försök att lösa det problemet tror jag är väldigt uppskattat. Är det någonting som går förlorat i det här? Alltså när det är mindre så byggande från grunden och mer plockande och man blir mer som en assembly engine liksom snarare än en grov hantverkare. Vad går förlorat? Jag har tänkt rätt mycket på det där. Jag tror att det som kommer att hända och det som säkert redan har hänt i andra branscher, det är att det blir en tydligare skiktning mellan lågnivå och högnivå utvecklare. Att det blir lättare att komma in och börja bygga saker med de byggstenar som redan finns. Men tröskeln för att så att säga vara den som faktiskt skapar byggstenarna har ju inte direkt sjunkit. Det är fortfarande ganska komplicerat att bygga de här sakerna från grunden. Det är ju en sorts demokratisering där byggstenarna finns. Det finns riktigt, riktigt duktiga, smarta nördar som bygger de här riktigt svåra grejerna. Och den stora skillnaden idag mot för 15-20 år sedan är att man nästan automatiskt gör de här publika och tillgängliga för alla, där man förutsatt och tjuvhöll på sina bästa kodsnuttar, så finns det nu nästan inbyggt i nätet att så fort det finns ska det upp på GitHub så att andra kan använda det. Och det gör ju att det blir absolut lättare för folk att börja utveckla, men att det är fortfarande en sorts en väldigt tydlig hierarki, att du kan göra väldigt mycket men du bygger väldigt mycket. Du står på andras axlar när du bygger. Mm. Och för att bli den här riktiga lågnivåkodaren så är det inte direkt enklare idag än vad det var förr. Snarare tvärtom, det finns ännu mer att hålla ordning på idag. Mm.
Man behöver ju otroligt många discipliner för att kunna koppla ihop. Och, visst, du kan slänga in ett nytt bibliotek eller du kan använda en tjänst som Twitter har byggt för att göra någonting i din applikation. Men om du vill ta steget längre än att bara nyttja det som är färdigt, så behöver du ändå börja gräva i det som är byggt. Och det kan ju handla om allt från optimisering till att utöka funktionalitet. Vi ser ju också väldigt tydligt på Facebook till exempel, att när Facebook plötsligt, vilket de gärna gör, ändrar någonting i ett av sina API-er, då går det som ett sus genom internet-Sverige, för då måste alla genast in och börja skriva om all sin kod. Och det är ju lite det, att bygga på annans kod och annans datakälla är ju lite att leva farligt, i alla fall om man vill ut med en tjänst som man faktiskt ska ha i produktion. Ja, verkligen. Du skapar ju ett antal dependencies, alltså ja, du blir beroende av väldigt... Men skillnaden mot ett klassiskt dependency där man faktiskt laddar ner en version av ett library och kör på det och sen uppdaterar med, liksom, med tungan rätt i mun är ju väldigt stor mot att bygga på ett dependency som ligger i molnet, därför att den här källan kan ju ändra sig över en natt och ibland utan förvarning och så plötsligt funkar ingenting längre, så att det är lite gå på lina, det är det absolut. Men hur hanterar man det då? Alltså hur balanserar man den problematiken? Ja, det är någonting som jag bråkar i alla fall med varje dag, allt från betallösningar till tredjeparts API-er som är liksom skakiga och inte levererar det de säger och tror hallå jämt. När man får bygga in liksom fel, att faila gracefully brukar man prata om. Så att bara för att Facebooks endpoint till exempel ligger nere så vore det ju fint om inte hela applikationen brakar. Utan då kanske man kan kasta ett felmeddelande till dig som använder att vi har lite problem med att prata med Facebook just nu, men vi kan visa dig det här så länge, för det har vi redan hämtat från Facebook igår. Den typen av delar i applikationer är jätteviktiga för att inte... Är det lite grann av en mognadsfråga? Alltså, det har ju gått väldigt snabbt i den riktningen som ni indikerar nu. Ja, kommer det sätta sig? Jag tror att det är strålande tider för webbutvecklare, därför att den tiden är ganska snart förbi när man kan köpa en tjänst av en konsult till exempel, få den levererad och sen luta sig tillbaka och sitta och vara nöjd med det och bestämma att vi uppgraderar om 2 år. De flesta företag som lever på nätet och bygger tjänster på nätet kommer att behöva ha egna anställda webbutvecklare eller åtminstone folk som man har inne på regelbunden basis, just för att man ska kunna svara snabbt när såna här saker händer. Det funkar inte att bygga en tjänst och köpa den och säga vi bygger jättemycket på Facebook och Twitter och molnet och den här tjänsten har vi köpt och den levererades i mars, för då går den sönder, vilket den gör i maj eller juni för att man inte har hängt med. Då kan man inte ringa till konsulten och säga kan ni komma och hjälpa oss nu? Man kommer att behöva ha egen kompetens, i alla fall delvis. Sen måste man naturligtvis fortfarande köpa in från byråer och koncept och sådana saker. Men jag tror att det kommer sitta långt fler webbutvecklare ute på företagen och bara ta ansvar för sina produkter än vad det gjort tidigare. Det räcker inte att lämna in webbtjänsten på service vartannat år liksom. Nej, den tiden är nog förbi, i alla fall om man vill ha en lite mer avancerad webbtjänst idag. För så var det ju absolut. Hela 90-talet och stora delar av första decenniet på 2000-talet var också så att man köpte sin tjänst och man fick den levererad på diskett och senare på zip-skiva eller på CD eller DVD och så installerade man den och så låg den där och tuffade på servern och gick inte sönder. Saker gick inte sönder av sig själva. Idag är allting byggt med liksom tejp och tunna trådar över hela nätet och lite som internet självt, att saker beror på varandra och bygger på varandra, då går det sönder också. Ja, precis. För jag tänkte komma till det. Det är faktiskt ett ömsesidigt beroende egentligen. Så det finns ju en codependence i detta, för att Facebook och Twitter, hur stora de än är, så måste de ju ändå tassa lite försiktigt. För det är inte skitkul för dem om alla applikationer går sönder på en gång för att de ändrar någonting. Nej, de får ju ganska mycket badwill då. Eller hur? Ja, visst. Ja. Nej, men jag tycker just Facebook har blivit jätteduktiga på det på senare tid. Försöker förekomma eventuella funktioner eller delar av deras API som kommer stängas ner på sikt och sådär. Just för att förekomma eventuella problem istället för att bara skapa dem över en natt. Du som ska sätta igång och börja koda nu, Pernilla, som ska ge dig in i det här. Är det någonting speciellt du vill fråga experterna här? Nej, inte så mycket. Ja, men vad skulle ni ge för tips? Jag som expert. Ja, precis. Vad skulle ni ge för tips till en som kanske kommer ifrån mer traditionellt utvecklingsmiljö och utvecklingsspår, som ska ge sig in och börja bygga webbtjänster idag? Tänk väldigt, väldigt enkelt. Prototypa snabbt och testa det du byggt liksom, istället för att ha en första
sprint i projektet som är en månad. Och sen när det väl börjar tuffa ut så visar det sig att men det här funkar inte. Det var inte roligt, tillräckligt roligt eller sådär. Utan väldigt korta cykler tror jag. En av de saker som är det absolut bästa med webbutveckling är just att man kan ha så extremt korta cykler och att man kan testa saker i princip samtidigt som man programmerar dem. Att man kan se väldigt snabbt, det här funkar inte. Jag tycker som webbutvecklare 90% av det man gör är att plocka bort features och bara försöka renodla, det här ska vi göra nu. Sen när vi har det på plats, då kan vi bygga det här. Och sen när vi har det på plats, då kan vi testa hur det här blir. Så det är väldigt, väldigt iterativ process och det är många som kommer från en mer traditionell utvecklingsbransch som inte riktigt, det tar tid att ställa om helt enkelt och förstå det. Jag vet inte om du har något, men annars har jag en sista fråga till er innan vi byter gäster här. Utvecklingsmetodiken, alltså ni pratar ju väldigt mycket nu, det låter ju som någon slags continuous development så här, vad betyder det att förra årets buzzwords och Scrum liksom att det är på väg ut och att det blir mer Kanban eller någonting, alltså krymper man cyklerna ännu mer? Hur ser ni på det? Hur jobbar ni själv här? Jobbar ni vi liksom? Kör faktiskt en liten variant av Kanban i vårt lilla team på 3 personer. Och det är liksom väldigt tajta avstämningsmöten. Jag tror vi kör en gång i timmen kanske. Att vi går igenom så här, okej, prioriterar vi rätt saker nu? Har allting gått bra? Har vi kunnat köra de här funktionerna eller skriva de här texterna eller vad det nu är man gör? Ja, det är ännu mer utmanande att vara i den här miljön och inte ens kunna sova på saken innan man måste fatta beslutet och köra på. Ja, det här är en väldigt speciell utmaning att sitta och göra det här i ett svep och spårning klart på väldigt kort tid. Men generellt, ju kortare cykler desto bättre. Jag kan inte se något problem så länge man håller nere de här mötena så att de inte blir för långa. Men att köra extremt korta men snabba avstämningar, när jag och Rickard sitter och jobbar så är det nästan 5-10 minuters avstämningar. Man kollar hela tiden. Vad ligger du nu? Vad har jag gjort? Hur funkar det här? Och så att jag tycker det blir kortare och kortare. Det går snabbare att styra om och upptäcka fel hos varandra också på det sättet. Sjukt spännande. Mm. Jag också. Och just det här, ni pratar ju mycket om den öppna API och sådär. Vi kommer ju tillbaka till vårt kvällspass här och ska prata om öppen data och så. Så att det blir ju spännande. Klockan 21 så pratar vi öppna data och API och demokrati och sånt. Då får ni där hemma hänga på och det får ni också göra. Det gör vi. Tack så jättemycket för er expertis. Ja. Nu, lycka till! Ja, tack. Verkligen, lycka till. Vi kollar in er imorgon. Nu ska vi ut i minglet. Nu ska vi låta TDH och Sara titta lite grann vad som har hänt ute på golvet under eftermiddagen här. Så rulla bandet. Gånggången är slagen och hackarna jobbar som flytiga myror eller någonting åt det hållet. Det är ungefär 21 timmar kvar och jag hoppas svetten lackar snart. Vi går runt och kollar. Hej, din t-shirt skvallrar ju lite om vem du är, men du får presentera dig ändå. Det ska jag göra. Jag heter Per Axbom och jag är webbstrateg och upplevelsedesigner och frilansar inom det området kan man säga. Och har jobbat med webben till och från sedan 96 kan man säga. Med alla handlar roller. Jag har varit utvecklare och webbdesigner och kallar mig nu för webbstrateg i brist på annat att kalla mig, men jobbar med allt ifrån interaktionsdesign till strategiska uppdrag åt koncernstaben eller vad det nu må vara. Så att jag har ett väldigt roligt jobb. Det låter onekligen så, gammal i gamet också. Hör du, vilka har du med dig? Jag har med mig Magnus Malmstedt och Thomas Tunström, bägge från Valtech. Och Valtech, det är ju där Kundo startade en gång i tiden, så att jag tog med mig några som jag visste var vinnande team. Väldigt smart har du. Du, vad ska ni göra? Vi ska bygga ett verktyg för att skapa infografik, men inte vilken infografik som helst förstås, utan tillgänglig infografik. Det vill säga att vi tycker att det är trasigt idag, informationsgrafik, logografik eller vad vi nu kallar det, därför det är väldigt mycket fokuserat kring bilder och det är ju inte läsbart av datorer. Det vi försöker göra är att skapa infografik som faktiskt är strukturerad data, tabulär data som går att läsa av skärmläsare, av andra maskiner och av datorer. Dessutom passar vi på att göra infografiken responsiv så att det blir riktigt, riktigt vackert faktiskt om vi lyckas nu få rulland det här inom 24 timmar. Då, så att, men det är roligt. Det låter jättebra. Du står med iPaden i handen. Hur passar iPaden in i ert arbetssätt? I iPaden så skissar vi en hel del. I brist på whiteboard som det ju är här så skissar vi tillsammans runt en iPad och sen skickar vi bilderna till Dropbox och så plockar vi upp allting därifrån. Hur löser ni den dåliga uppkopplingen med utvecklingsmässigt?
Jag har ju märkt att det dör då och då. Just nu så har vi ingen jättebra lösning. Någon har alltid uppkoppling, verkar det som. Så att vi kör på våra telefoner just nu. Nätverket här internt verkar inte funka så bra faktiskt. Vad använder ni för utvecklingsmodell? Är det kaos eller är det mer organiserat? Det är stiligt med att använda scrummy.com och faktiskt lägga upp lite och jobba enligt Scrum. Så att vi går in där ibland och talar om att vi faktiskt håller på med en viss sak. Men det funkar väl sådär. Nu sitter vi så nära varandra så det funkar rätt bra ändå. Vi inser att vi har gjort klart vissa saker som inte står in development ännu. Så att, men det går snabbt och det är skitroligt. Och vi har ett väldigt enkelt koncept. Det känns som det är någonting som går att lösa. Och vi pratar om det. Det är fascinerande att ingen har tänkt på att lösa det här förut. Faktiskt. Lycka till så mycket, så får vi säkert anledning att återkoppla senare. Tack så mycket. Kämpa på. Ja, tack. Jag står i baren med Susanne Jarl. Hej. Hej. Vad gör du för någonting? Jag bygger Kökshjälpen, som är en app som man kan behöva när man lagar mat och bakar i köket. En iPhone-app alltså? Ja, precis. Då har du inte problem med uppkopplingen, eller? Nej, alltså jag ju för sig så kopierar jag över grejer från en annan databas som jag har, men jag har eget 3G med mig, så det funkar bra. Hur ser din arbetsmetodik ut? Ja, jag har skrivit upp en lista med vad jag ska göra och det är ju som 3 appar i min app, så jag har börjat med en app då som då jag ska hämta kötttemperaturer och visa dem. Vilka är de andra delarna? Ja, de andra delarna är ugnsinställningar och sen är det också en del som är med ingredienser och vad man kan ersätta en ingrediens med. Till exempel om det står kardemumma i ett recept och man vill veta vad kan jag ersätta det med, då kan man använda den här appen och få reda på att kanel kanske kan vara bra. Ja, behändigt. Blir du klar i tid? Ja, det tror jag faktiskt. Det ser ju bra ut hittills i alla fall, men vi får väl se. Jag har knappt börjat. Lycka till du. Ja, tack så mycket. Jesper Bylund som jobbar på världens bästa företag. Du fick inte pitcha i sändning, så pitcha nu. Det är lite hemskt faktiskt. Short News är världens kortaste och mest koncisa nyhetstjänst. Vi tar bort allt redaktionellt bullshit och bara fokuserar på den egentliga nyheten. Blir vi klara i tid? Jajamän, självklart. Såklart. Jobba. Jajamän. Ja, vi håller vad vi lovar i alla fall. När Jesper inte fick pitcha här inne i studion så fick han pitcha on tape istället. Sådana är vi. Vi bygger broar också mellan det som händer när TDH springer runt med micken och det som händer i studion. Välkommen in i soffan också, Susanne Jarl. Tack så mycket. Susnet. Ja. Du, vad gör du i vardagslag? Vad gör Susnet? Jag driver recepten.se och så bygger jag mobilappar för iPhone och Android. Bland annat en träningsapp som heter PowerWorkout. Som finns i 3 stycken nu. Och 3 stycken 17 minuters träningsappar finns det också. Som vi gjorde på förra hacket här. Just det. Ja. Hur har det gått med lanseringen? Jo, alltså den förra appen som vi gjorde på 24 Hour Business Camp. Den kom ut för ungefär 2 veckor sedan. Och det har gått ganska bra. Vi har inte, Caroline håller på och gör pressreleaser nu. Så den är, ja, vi har precis kommit ut med. Och nu som vi hör det här på bandet så bygger du Kökshjälpen nu. Precis. Spännande. Ja, det ska bli intressant att se hur det går. Den är i alla fall, den är lättare att marknadsföra på min egen receptsajt då förstås. Mm. Bra. Och så har vi då, om du är den gode, så har vi den under där och så får ni, eller den file kanske, jag vet inte. Niklas Dorosch, välkommen hit. Tackar, tackar. Du, DS panel. Ja, ja, stämmer bra. Men nu är du här tillsammans med en annan oldtimer, Mikael Pavlo. Det stämmer bra det också. Ja. Mm. Hur känns det att vara här då? Det känns alldeles utmärkt. Det känns skönt att representera den lite mer ålderstigna generationen bland alla ungdomar. Ja. Nej, men det är jättekul. Vi pratar ju webbutveckling här nu och vi var inne lite grann på hur webbutvecklingen ser ut idag. Där det är ganska mycket att man, liksom, man plockar olika beståndsdelar och sånt. Du har ju varit med ett tag. Kan du... Vad säger du om utvecklingen? Alltså, idag finns det ju en otrolig mängd ramverk, en otrolig mängd verktyg som inte har funnits tidigare. Och det gör ju naturligtvis att de som utvecklar nya produkter har det lättare om de vill. Det är ju ett val man gör själv.
Och det där är en fråga om hur pragmatisk man vill vara då, när man bygger saker. En del är jätteintresserade av att bygga allting själva. Andra är mer lata och tycker att det är jättebra att plocka från de äppelträd som faktiskt står där. Vi ska också komma ihåg att de browser som vi har idag är väsentligt annorlunda gentemot vad de var för bara några år sedan. Och kapaciteten att göra saker är också mycket, mycket större. Jag tror att de allra flesta här faktiskt gör saker som inte hade varit möjliga för bara några år sedan. Och det spelar ju också in. Berätta lite grann, vad är det ni bygger här? Vi bygger en applikation för att gömma meddelanden. Steganografi är en gammal konst, det har funnits länge. Det handlar om att gömma meddelanden öppet. Till en början så handlade det mest om att man skrev med osynlig skrift, oavsett om det var med citronsaft eller något annat, på vanliga papper. Men det vi håller på med är att gömma information i bilder. Och det här är ju sånt som man har kunnat göra tidigare. Det finns verktyg här och där, men det är ju inte lätt. Och det är inte roligt heller, så det vi försöker göra är göra det lätt och roligt att faktiskt se till så att ingen kan läsa meddelarna, utom den tilltänkta mottagaren. Det är det vi gör. Jag smet förbi er för en timme sedan ungefär och kunde konstatera att allting var up and running. Alltså på 4 timmar i princip så hade ni fått ihop det här. Ja. Och då hade ni dessutom hunnit köra förbi Systembolaget och tobaksaffären och köpa cigarrer till releasepartiet. Det är korrekt. Hade du kunnat göra det för 15 år sedan? Nej, det kan jag garantera. Vi hade inte kunnat göra det här för 15 år sedan. Det lutar sig stenhårt mot saker som inte fanns i föregående browsergeneration överhuvudtaget. Och alltså den hastighet som man nu kan köra JavaScript med i browsern är ju också en bidragande faktor. Ja, men vi gör ganska så hårdkokta saker ändå. Och då, Susanne, du är ingen sån här jättehacker liksom, så du har inte suttit och skrivit rader med kod, men ändå så utvecklar du idag. Du bygger dina appar. Ja, vad sa du innan? Att jag har inte suttit och... Har jag missuppfattat? Är du riktig hacker också? Sån? Ja, alltså jag det är. Jag är systemutvecklare. Okay. Ah, förlåt. Jag trodde du var mer åt designhållet till. Nej. Okej, okay. Dålig research. Sorry. Men hur utvecklar du apparna idag? Vilken miljö jobbar du i när du bygger din iPhone? Jag utvecklar dem i Objective-C. I den utvecklingsmiljön som heter Xcode, som alla använder. Okej. Okay. Så det är riktigt hardcore också? Ja, där. Ja. Däremot kan man ju göra mera hardcore-programmering om man gör till exempel spel och sådana saker liksom, som är mera avancerat. Men det faktum att du har ändå gått och valt nu att göra väldigt mycket iPhone-appar, det måste ju ha betytt mycket, alltså från att gå ifrån mer andra system till att välja sådana här plattformar. Vad är fördelen med att göra för iPhones? Fördelen med iPhone-appar, om man ska jämföra med Android eller ska jämföra med... Ja, överhuvudtaget utveckling. Alltså appar överhuvudtaget är ju kanske mindre projekt oftast. Mm. Som kan vara trevligt att göra ibland. Webbsajter brukar tendera, i alla fall i mitt fall, bli väldigt stora. Och då kan man inte göra så många. Så det är små begränsade... trevliga projekt. Det är väl det. Och sen, det som är skillnaden är ju när man sitter och kodar så är det ju lättare att testa det fort. För du har en simulator som du kan testa med. Det är lite mer, det beror lite på hur du sitter till. Har du väldigt bra internet så kan det gå bra även med webbutveckling. Men har man inte det kan det vara lite trögt ibland. Appar eller webb, eller mobilwebb, eller vad vi nu ska kalla det. Hur ser ni på det? Det är mycket prat nu om responsive webbdesign och att man inte behöver bygga appar utan att man bygger som funkar på alla skärmar istället. Har ni någon take på det? Ja, alltså i fallet med min receptsajt så har jag ju byggt en, det var ju faktiskt den första 24-hour business campen. Då byggde jag ju en mobil sajt av den som jag nu för inte så länge sedan bakade in i en app som finns nu både på App Store och Google Play. Du gjorde en wrapper, alltså du packade in den i en wrapper så den kunde komma upp på App Store. Precis. Jag gjorde till bara några små grejer som gjorde att den blev godkänd. Man kan inte bara släppa en webbgrej till Apple och tro att de godkänner den. Men om man lägger till några små grejer så godkänner de det.
Så det är en variant. Och sen kan man ju bygga helt native om man vill. Och sen kan man ju då som sagt göra den här bara responsive webbdesign. Men problemet med det är att du inte är med i App Store då. Vilket kan vara trevligt. Mm. För ekonomiska skäl bland annat, att det är lättare att ta betalt där och för att man kommer in i distributionsmekanismen, eller? Ja, folk letar ju appar där också. Och det är många som inte vet hur man lägger till ett bokmärke på sin iPhone så att man får hitta den igen sen, tror jag. Men det är ju en fråga om liksom tid och pengar. Det är billigare att bara göra en mobilsajt. Men det är så som jag gjorde med min receptsajt, är ju kanske en bra mellanväg. För då får du ju båda delar. Mm. Hur ser det ut på mobilen, Niklas? Alltså, för mig så handlar det väldigt mycket om hur många kan jag adressera med minsta möjliga arbetsinsats. Vilket gör att då väljer man webbvägen. I alla fall om man inte har något som är väldigt specifikt som man faktiskt behöver använda native API till. Men med dagens utbud, jag menar, av saker som PhoneGap, om man tittar på telefoner eller Adobe Air, om man tittar på desktop, så är det faktiskt ganska så enkelt att ta sig över den gränsen också. Sen är det ju naturligtvis så att, jag menar, skulle jag bygga spel, gud förbjude, så skulle jag naturligtvis go native. Det tycker jag inte är någonting konstigt. Men det är, samtidigt är det ju också så att även idag om man tittar i Chromes App Store så finns det en del rätt intressanta spelprojekt där. I HTML5 typ. Mm, precis. Så att jag tycker den avvägningen och den gränsdragningen har blivit svårare och svårare. Alltså, eller i någon mening lättare och lättare, därför att det blir lättare att säga att vi kör webbvägen hela vägen. Och sen är det precis som du säger, naturligtvis är det en fördel om man kan finnas i App Store. Och då finns det ju möjlighet att gå den vägen, även om man då utvecklar och delar väldigt mycket kod. Det är ju det som är den stora fördelen, att man inte behöver ha en stor hög Objective-C och en stor hög Java för Android och någonting annat för Metro som kommer nu. Då. Det. Jag trodde aldrig jag skulle höra dig säga PhoneGap, men du tycker det är en okej mellanväg? Ja, det tycker jag. Alltså om man nu vill göra native-appar, om man vill ha in någonting i App Store som man vill bygga på. Den grejen, så. Men har du testat det? Ja. Och det fungerar även bra på riktigt. Ja. Det låter skeptiskt. Ni kommer ganska snart att få se en LOL Security-app som är byggd på PhoneGap. Wow. Jag tycker det låter lite dirty. Alltså, men du är skeptisk. Ja, jag är skeptisk faktiskt. Därför att det är ganska svårt att få allting att fungera bra på alla versioner och så vidare som det är. Om du gör native. Och då om man dessutom ska blända in en sån grej som PhoneGap eller motsvarande, så är det ju ytterligare steg. Och blir det någonting fel då? Hur ska du då kunna liksom rätta till det? Om det är en bugg, hur ska du hitta var den buggen finns och kunna liksom rätta till det? Att leta buggar är ju en stor del av ens generella arbete, skulle jag säga. Så att, det visst händer att man hittar buggar i ramverk, men det spelar egentligen ingen roll vilket ramverk du letar. Eller du kan hitta buggar i OS:et som är underliggande eller vad som helst. Så att, visst, du ökar komplexiteten i någon mening när du petar in någonting som PhoneGap. Och det är ett val man gör. Jag vill ju ta risken att jag inte lyckas med det här. Fördelen är att man kan ju faktiskt testa ganska långt. Och det går ganska fort att faktiskt få till någonting som är testbart. Ja, alltså jag gillar tanken i teorin, men som sagt, jag är skeptisk till att det verkligen funkar. Det beror på vad du ska bygga. Vi får kanske se imorgon om det flyger eller inte. Precis. Kommer ni att ha både Android och iPhone-version? Jag tror bara vi håller oss till iPhone för att göra liksom en sak till att börja med. Men det är ju inte något större problem att sen migrera dem emellan. Nej. Och Susanne, vad levererar du imorgon? Ja, en iPhone-app blir det. Det räcker så? Ja, det gör det. Android, det som är tråkigt med Android är ju att det är så väldigt få personer som köper Android-appar. Så att jag är lite skeptisk till om jag ska göra fler Android-appar just på grund av det. Annars gillar jag liksom, jag gillar Java, jag gillar Android och den utvecklingsmiljön och allt sånt. Det är egentligen mer naturligt för mig eftersom det är Java, eftersom jag är Java-utvecklare. Just det, nu trillar poletten ner. Det satt vi och pratade om förra året. Du kör ju något sånt här Java-nätverk också. Gör du inte det? Java-nätverk. Ja.
ett gäng Java-människor som du syr ihop, nej? Nu är du förvirrad, Jocke. Ja, jag blir så hemskt. Du blandar ihop mig med Helena nu. Ja, just det, men Helena. Ni satt i samma panel. Precis. Ja. Okej, okay. Ja. Det var någon slags relation, ja, i alla fall. Jo. Sorry. Mm. Ja, det här är fjärde året, till din ursäkt, Jocke. Ja, precis. Det blir lite blur. Ja. Mm, precis. Är det någonting annat som är viktigt att tänka på idag när det gäller webbutveckling? Do's and don'ts. Det är pragmatism. Liksom. Ju mer pragmatisk man kan vara, desto snabbare går det. Desto snabbare kommer man i mål, desto mindre huvudvärk får man. Tycker jag vi känner igen ifrån förra gänget också. Susanne? Ja. Vad man ska tänka på. Do's and don'ts. Typ så. Bra saker att göra, bra saker att låta bli att göra. Ja, alltså man ska väl inte lägga, alltså man ska testa snabbt liksom om saker och ting flyger innan man, ja, man ska till exempel inte sitta och designa en databas och stoppa in massor med data i den i 3 timmar innan man har testat om det överhuvudtaget fungerar. Man kan lägga in en rad och så testar man om det fungerar. Likadant att man inte sitter och gör värsta snygga designen i 5 timmar innan man har testat om det överhuvudtaget ska se ut så liksom. Stora databaser, det är lite du har pysslat med också, va? Ja, det är lite det jag gör i vanliga fall, kan man säga. Vad händer på det området? Hur mycket som helst skulle jag säga. På sätt och vis är det väl nästa stora frontier, om man säger så. Det finns ju bolag som redan idag har väldigt mycket data och hanterar väldigt mycket data. Oavsett om vi tittar på Facebook eller teleoperatör eller bank eller vad det nu kan tänkas vara, så har de väldigt mycket transaktioner och väldigt mycket information om vad människor gör. Och det här finns det ett större och större intresse för att jobba med. Nu finns det företag som redan innan har gjort det. Tittar man på stora retailers som Walmart till exempel, så jobbar de jättemycket med att var säker på att de har rätt produkter på rätt hylla i varje butik vid varje tillfälle. Och det där är någonting som jag tror kommer att spridas så långt ner som möjligt egentligen. Till alla människor och alla företag som har nytta av det. Mm. Och en av de viktigaste saker man kan göra, tror jag, om man utvecklar webbapplikationer idag, är ju definitivt att se till att spara informationen. Den kanske inte är värdefull nu, den kanske inte är värdefull imorgon, men ger ett par veckor, ger ett par månader, ger ett år, så har du helt plötsligt en väldigt massa information. Och då kan du dra nytta av den på massa olika sätt. Oftast blir människor rädda av att våra loggfiler blir så himla stora, men hitta ett sätt att hantera det. För förr eller senare så finns det ett värde i det här. Data is the new oil. Vi kommer ju knyta an till det klockan 21 som vi har varit inne på tidigare när vi ska prata om öppna data, när vi ska prata om det som myndigheterna gör nu när vi börjar släppa ut data. Vi kommer ju se en stridström av stora datamängder de närmaste åren som inte bara handlar om Walmarts data utan som handlar om sånt som vi faktiskt kan bygga på. Det ska bli spännande att se var det tar vägen. Mm. Absolut. Har vi missat något? Nej, tror jag inte. Nej. Då gör vi så att vi rundar av. Tack så jättemycket, Niklas de Rouge, Susanne Jarl. Tack så mycket. Tack för att ni kom. Då är det dags nästa gång klockan 21. Då kör vi kvällssändning. Vi får se, det blir en lite paraplydrinkar. Då ska vi det blir paraplydrinkar. Då ska vi prata öppna data, API, och vi ska prata demokrati. Vi kommer att ha Vinnova här, va? Vi kommer att ha ett litet spännande announcement ifrån Vinnova, tror jag. Så att missa inte oss klockan 21, och tack för att ni hänger med oss här på 24 Business Camp. Hej då! Hej då!